Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus din Karlstad tillbaka i Karlstad. Berätta varför du är här nu. Ja, nu är jag här för att lansera den nya boken, Fotavtryck, eh, som ju är min personliga betraktelse över klimatkrisen, men inte bara klimatkrisen utan också den ekologiska krisen. De fotavtryck vi sätter i världen, alla. Ingen kommer undan ansvaret för vad som pågår just nu. Men mm. samtidigt är jag ju tillbaka i, i Karlstad här där jag har spenderat så många år tidigare men jag bor ju i USA numera. Mm, det här med miljön och det här och det var någon jag pratade med som du arbetade med tidigare så sa miljöjournalist. Berätta lite grann hur du kom in på miljö och det. Ja det gjorde jag när jag var ung tonåring. Ungefär i Gretas ålder idag och därför är jag så, tycker jag det är så härligt att se en ny generation unga som bestämmer sig för att ta strid för miljöfrågor. Och det gjorde vi i slutet på 60-talet och början på 70-talet när vi var med och skapade den moderna svenska miljörörelsen. Men för mig var det viktigt. Och jag, kom ju in, jag bodde i Majestad och, och gick upp på Majestadstidningen och sa att jag tycker ni ska skriva om vad vi unga fältbiologer håller på med. och Redaktören tittar på mig och pekade bort i hörnet och så sa att det står en skrivmaskin där, skriv själv. Och så började min journalistiska bana faktiskt. att Jag började skriva själv och fotografera själv och jobba i media. Men jag ville ha en, en fackutbildning, det kände jag. Så jag, jag är ju biolog. Jag har läst biologi, och geologi och miljövetenskap. Och det är den grunden jag står på, men har ju alltid jobbat som miljöjournalist. Skrivande. Startade Riksradions miljöredaktion på 70-talet. Och sen Sveriges Televisions miljöredaktion på 80-talet, som ju låg här. Så Karlstad har ju varit i centrum för svensk miljödebatt, mycket. Eftersom vi under nästan tio år drev den mycket framgångsrika miljöredaktionen på Sveriges Television, härifrån Karlstad. Mm, du har ju varit med länge, för när jag växt upp så pratade jag ingen miljö på det sättet. Men du har varit med när det snurrar igång här. Vad säger de om utvecklingen under åren? Går det då, att vinna i den kampen eller? Jo, men alltså just nu kanske det känns ibland så här som att vi har vunnit många strider, men vi är på väg att förlora kriget. Eh, och, och frågorna är, är så stora nu. Men i Sverige är det ju ett helt, <clears throat> helt fantastiskt engagemang. Och Den kunskap som finns i Sverige hos gemene man om allt från komposter till sopseparering och eh, energifrågor och viljan nu att göra någonting när det händer saker med klimatet. Det är helt fantastiskt. Problemet är bara att vi är 10 miljoner människor nästan här i Sverige och det är ett par miljarder på jordklotet. Så om, om vi som förebild kunde få allt fler människor, allt fler länder att backa upp, så skulle mycket vara vunnet. Men vi har också kommit till en punkt, och det är det jag skriver om i boken. Att förr kanske vi kände att det här var en miljöfråga. Nu ska vi lösa den med miljögifter i skogsbruket eller något sånt där. Och så var det kvicksilver i Vänern, och så var. Det, vi tar en sån här fråga i taget och så löser vi det. Och Människor är beredda att göra saker. Men nu är vi nog vid en punkt där Lösningen som behövs är en total samhällsomställning. Jag skriver i boken, jag jämför det här med Hjalmar Branting i slutet på 1800-talet. Och och han var 25 år. Det var inga gamla gubbar som byggde om hela Sverige in till det som är Sverige idag. Vi fick rösträttsreform och kvinnor fick rösta. Och man fick rösta beroende inte på hur mycket pengar man hade på banken som det var tidigare. Och sen när vi på 50-talet tyckte att vi skulle ha pensioner då hade vi en stor pensionsreform. Annars kunde väl alla ha sparat lite pengar för sin egen pension. Så var det ju förr. Och det är det jag menar, där är vi idag. Det, det är bra att opinionen backar upp politiker och driver politiker framför sig. Men det krävs en ombyggnad av hela samhället. Så illa är det i klimatkrisens spår idag. Det är en enorm arbetsinsats. Och Partipolitiskt käbbel om sånt här, det har vi faktiskt inte tid med. För att om mina barn och barnbarn, och jag har ju dedikerat den här boken till mina barnbarn som är tre och ett idag. De kommer ju i bästa fall att kunna leva till slutet på det här seklet. De kommer att veta om jag hade rätt och alla vi som engagerar oss i klimatfrågan och som driver de här diskussionerna. De kommer att veta om våra prognoser var korrekta. De kommer att veta om vi gjorde rätt. Men de kommer också att ha en, ett liv framför sig som inte kommer att vara enkelt. Absolut inte. Um, men om vi inte börjar nu så kommer vi aldrig att komma fram. Och att käbbla partipolitiskt om de här grejerna, även om det är stora samhällsförändrande saker. Jag är rädd för att det kommer att vara svårt att undvika. Men det skulle krävas någon sorts kriskommission nu som verkligen tar sig an det här stora. Men du menar att Sverige ligger långt fram i förhållande till andra länder? Ja. Men vi är lite för små för att kunna påverka? Nej, men vi, vi är en förebild i världen. Den här veckan pågår ju det stora klimatmötet i New York. Och Sverige är en förebild, har alltid varit en förebild på miljöområdet. Och Rolf Edberg som var landshövding en gång i tiden här i Karlstad och Värmland och en av våra viktigaste miljöförfattare från slutet av 60-talet. Han tog initiativet till att Sverige organiserade den första FN-konferensen om miljön 1972 i Stockholm. Och Där var jag som den yngsta akkrediterade journalisten. Då var jag 20 år gammal. Jag skippade avslutningen i gymnasiet för att få vara journalist på FNs första miljökonferens. Och, så vi har alltid varit en förebild i Sverige, för världen. Men problemen vi har framför oss är så stora. Vad som gjorde mig besviken var i morse när jag öppnade tidningen och läste en artikel om vilka länder som där folk inte accepterar att klimatkrisen är en kris. Och Värst är det i USA där jag bor. Där är det 30 procent av befolkningen som inte ens tror att det här är ett problem. Trots att så många katastrofer drabbar USA idag och som är klimatrelaterade. Men på ett par hack ner i den där listan så fanns Sverige. Där nästan 9% procent av svenska folket argumenterar som om att den här krisen inte finns. Det finns ju två sätt att argumentera. Man kan argumentera, har vi en klimatkris, säger jag ja eller nej. Mm. Och så kommer nästa fråga, då, är det vi människor som gör det här? Det finns ju en del som tror att det är solfläckar och vulkaner och ja, att det här har gått fram och tillbaka. Ja, det har det ju. Under flera hundra miljoner år. Men människan är ju inte speciellt gammal på jordklotet och jag kan ju inte bortse från att vi människor är tänkande varelser. Och jag kan inte tänka bort mänskligheten. Om, om de här åtta procenten, nio procenten i Sverige som inte tycker att det här är ett problem också har lust att bara tänka bort mänskligheten, ja ja, då, då, då kan de få gå den vägen. Men det vill inte jag göra och det tror jag inte majoriteten vill göra. Men jag är skrämd av att också då en president som Trump i USA inte ens accepterar fakta. Jag vet inte om han står och håller i en termometer och det står att det är 23 grader ute. Så kommer han nog inte ens att tro på termometern. Jag menar vi är ju nere på den nivån i argumentationen i USA det är ju fruktansvärt alltså. Mm. Du är ju lokaler också, vi är en lokal kanal här, du måste ändå ja. få säga någonting om Skutberget, här, för det vet jag att du har varit med på, barrikader och lite, vad kom det så att du engagerade och vad tänker du och vad tycker du? Nej men jag har ju, jag har ju jobbat inte minst med vännerfrågor i, i alla år och den, de biologiska undersökningar som jag gjorde av Djuröarna, jag och min fru Marianne, gjorde av Djuröarna på 70-talet. Spe vi spenderade vår smekmånad på Djurö och göra biologiska undersökningar. Det ledde ju fram till att Djuröarna blev nat naturreservat och nationalpark. Så jag har alltid kämpat för Vänern, Värnenstränder stränder och när jag bodde i Mariestad och upp där så var det naturligt att ta kamp. för Vi hade ju Katrinefors bruk som var den stora industrin, släppte ut mycket Kvicksilver och annat som kom ut i Vänern. Fiberbankarna som byggde, samma sak med gruven och skoghall och men, vilka, Alla de här frågorna kring Vänern. Att ha tillgång till natur som Skutberget. Vattennära, fantastiska skogsområden. Ett enormt rekreations och friluftslivsområde. Att offra det för en kommersiell jipposatsning som kanske överlever något år och sen har vi förstört det där området. Det är ja, kort sagt så korkat att jag inte ens kan förstå de vare sig politiska eller ekonomiska argumenten för att överhuvudtaget prata om att man ska göra en nöjespark, en Muminpark av det där. Satsa de pengarna istället på att utveckla det här området till Sveriges främsta område för rekreation och friluftsliv. Idrott, vi är ju en idrottsstad. Bygg vidare på det. Vi får staden här framöver med nya arenor. Koppla ihop det med Skutberget. Se till att eh, Liverpool och Manchester United när de behöver åka ut på sina träningsläger, de ska komma hit. För Här finns alla resurserna. Alltså, vi kan skapa inkomster och arbeten lokalt, men bevara den viktigaste naturen vi har. För det är inte så många till ställen. Tänk efter det, Karlstad. Gå tillbaka när jag var med och skrev den första boken som heter Skärgårdar i Vänern. Där vi presenterade naturen i skärgårdarna. Då brydde sig inte ens Karlstad om att vara en Vänerstad. Maristad gjorde det, Lidköping gjorde det. Men det var som om Karlstad inte ens låg vid Vänern för Hammare låg i vägen och blockerade inloppet. Nu har helt plötsligt Karlstad vänt sig mot vänen. Nu, nu är det fint med bostäder nära vatten och man framhåller läget vid vänen. Men att som Karlstadbo få gratis röra sig ut nära vattnet, det är ett unikum. Det är inte ett unikum bara för oss. När man gör marknadsföringsplaner i vilket företag som helst som ligger här så pratar man ju om det som på engelska heter Unique Selling Points, USP. Vad har ditt företag för USP? Vad har Karlstad för USP? Jo, vi har den unika platsen Skutberget. Vatten, skogar, stigar. Och när världskonferensen, kan du tänka dig den När världskonferensen om naturturism hölls i Göteborg förra veckan. Så säger Visit Sweden, som ju är den organisation vi har i Sverige för att sälja Sverige utomlands och dra turister hit. De skulle, de, skulle, de skulle aldrig få för sig att säga att ja, vi har en Muminpark i Karlstad. För vad de säger är att de, de har en, en sån här ökning av frågorna till svenskt turistväsende om naturnära turism. För en kines och få komma hit. Han, kommer inte, han eller hon kommer inte hit för att få klappa Mumin på nosen. Han eller hon tycker det är helt fantastiskt när turistbussarna stannar ute vid Skutberget och man får gå ut och ställa sig vid ett rent jag vatten. Det tycker det är ett bättre sätt att visa Sverige. Ja, och Karlstad, naturligtvis. Och, och, och det är det vi ska satsa på och inte bara där. Titta vad de gör med, med den här aktivitetsparken i Väse. Vad man kan göra med relativt små medel och få till och med nationell uppmärksamhet för att göra sånt. Bygg vidare på naturnära aktiviteter. Det är framtiden för Karlstad. Och det är också egentligen vad jag säger i, i boken. Jag vill att du visar visa boken där lite ja. grann. Och det heter fotavtryck och då, jag och här, vet ju, och här är fotavtryck. Ja, och sen så vet jag jag har sett att några gamla kängor och har tagit med dem på varje ställe av de har varit. Eller ja. det, det finns någonting med kängor där som är med i hela den här historien. Ja, det, där, det där hänger ju ihop med att jag eh, i vartenda brev jag har skrivit, skrivit de senaste 50 åren avslutar brevet med Hålls hålla Och Under några år var jag ju ordförande i, i det som kommer att bli världens första internationella ungdomsorganisation. Som Fältbiologerna var med i och andra. Vi startade de första miljöutbildningarna i Afrika och Asien för unga människor. Och jag hade anledning att skriva brev till presidenter och premiärministrar och statsöverhuvuden och gud vet vad. Tycker du I, Ja. Där, och Jag tror jag fick svar därför att jag skrev på olika språk. Keep your boots på engelska och i det Czowcze tror jag det heter på polska och, och så vidare. Och Det öppnade också, det betyder inte att jag inte är sincere eller faithful eller vänlig eller allt annat som brukar stå i slutet på brev. Men det sa att jag hade en filosofi, det var min livsfilosofi. Och Jag fick alltid svar tillbaka i en första paragraf som handlade om den här personens senaste semester semester och var de hade vandrat med sina stövlar och så vidare. Och det, är ett, det, är ett kamp, det är ett kamputtryck för mig. Om vi håller stövlarna leriga, om vi går ut i naturen, om vi själva tar in och upplever alla de här grejerna så får vi den kraft som vi behöver för att orka driva den här förändringen. Men den är, den är stor och omfattande det som krävs att vi ska göra, så det gäller att vi håller varandra om ryggen och, och hjälps åt och, och vågar. För att um, det är inte små steg vi behöver ta nu. Vi har en 10-15 år på oss att vrida om den här skutan och ytterligare kanske 20 år efter det, där utsläppen måste minska. Där allting måste ha påbörjat en helt annan resa. Därför att som det är idag och Jag skriver alltså inte bara om klimatet. Och jag kan ju säga det att eftersom jag har rest under de senaste 30 åren runt hela världen, Arktis, Antarktis och alla andra naturtyper, så har jag ju sett förändringarna själv. Och Jag har satt alldeles för stora egna fotavtryck i koldioxidbanken, där vi har flugit mycket. Och Jag kan inte fortsätta att göra det och det kan egentligen ingen annan heller. Det betyder inte... Flygskam tycker jag har ju blivit ett... Sverige har ju blivit kända. New York Times skriver om uttrycket flygskam. Och att det är Sverige som har lanserat det. Och Vi är ju det enda land i världen där antalet flygningar nu går ner. Förra året så steg antalet flygningar med 6 i världen men det gick ner 3 i Sverige. Så vi är en förebild igen. Men jag tycker inte att vi ska känna skam. Vi har alla deltagit i den process som har lett fram till där vi är idag. Men vi kan också allihopa delta i den process som krävs för att vi ska ta oss ur det här. Det är bara att slåss, kämpa. Det är det vi har gjort. Min förhoppning är att vi inte bara ska vinna slagen som vi har gjort genom åren. Utan vi ska vinna det här kriget. Men det, kommer, det är inte ett oblodigt krig. För att det finns starka intressen som vill sätta stopp för en mer miljövänlig utveckling. Det finns de som tjänar mycket pengar på förgiftning, föroreningar och som inte bryr sig. Det är en fråga om makt. Miljö har alltid varit en fråga om makt. Du mm, släpper den här boken då på Voten förlag här i Karlstad. Mm. Och vad får man läsa om? Eller, det är din resa här genom ja, miljöns... Ja, det, det, det är ju allt från mitt första möte med Arktis som var att dyka under polarisen upp mot Nordpolen där man slinker ner i en öppning i isen förbi två, tre meter tjock is och, man, och så är det 900 meter ner när man tittar ner i havet. Men när man dyker i Arktis så tittar man inte ner, för man lägger sig på rygg och så tittar man på det som är under isen, det är stranden i Arktis. Och mm. Den är ju så viktig för fiskeproduktionen i hela Nordatlanten eller i Stilla havet borta på den kanten. Därför den primärproduktionen som sker under polarisen är helt fantastisk. Men under mina, ja, kanske om jag lever tillräckligt länge och sköter mig, så kommer jag att få uppleva, mina barn och barnbarn kommer definitivt att få uppleva det, så kommer hela polarbassängen att vara isfri sommartid. Kan du tänka dig det? Att titta på en jordklot, en satellitbild på jorden. Det inte finns något vitt på nordpolen. Isen kommer att bildas på vintern igen, det kommer den att fortsätta göra. Men för varje år som går nu så krymper sommarisen mer och mer. Och vi, vi kommer att komma i ett läge där den inte finns. Och Jag har rest i Arktis, jag har gjort mycket filmer på Island och Grönland och gått nordvästpassagen genom en liten berättelse om den här tiden. Det är det jag berättar om i boken. Så Jag försöker länka mina personliga upplevelser. Och jag är engagerad i det här. Det här är inte en tung jag faktabok. Alltså du, du kommer att lära dig saker när du läser. För det, det vill jag. Kunskap är makt. Så att Ju mer man vet desto bättre är det. Men, men jag vill förmedla en upplevelse jag haft av det här. Och som jag har ju haft tillsammans med många filmarbetare här i Karlstad när vi hade Scandinature Films här nere i inre hamnen. Och det är ju en av mina gamla medarbetare som har tagit bilden på mig här på Island som är omslaget på boken. Och jag hoppas att min personliga berättelse ska få andra att engagera sig personligt i det här. Vill man gräva ändå djupare i vetenskapliga litteraturen så finns den tillgänglig för alla som vill. Men jag tror att man måste få en skjuts, en klapp på ryggen och säga nu kör vi! Alltså, det får man om man läser fotavtryck. Ja, jag, jag, jag vill vara coachen. Alltså, jag har ju en sån idrottsbakgrund också och jag vet hur viktigt det är att ha ledare och coacher som, som pushar på och, och, och hjälper till och får ihop laget. För nu, nu måste vi bli ett lag. Och kan vi någonting i Karlstad så är det ju Idrott, vi förstår värdet av laget och det är dit vi måste komma nu. Ola Win, tack för att du tog dig tid att fortsätta kampen. Det gör jag gärna, och du, håll stövlarna här. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus